Sådär, god morgon allihopa. Jag hoppas att ni har haft en fantastisk helg och att ni mår fantastiskt bra. Gud vad högt upp ni är, det är för att ni står på en podd, eller så här gorillapodden, pytteliten format. Men ändå, ni kommer högt upp. Jag hoppas i alla fall att ni har haft en riktigt bra helg. Nu hör jag också att det gnällon, den kan säga. Nytt smeknamn, gnällon blir gnällig. Nej, men mellan är lite kinkig här så vi går dit på en gång. Jag har precis druckit min morgonshot och jag har gjort ordning mitt kaffe. Vi ska ha morgon zoom om en kvart. Det är måndag. På helgerna har vi 9 på morgonen. Och på vardagarna så har vi 8 på morgonen. Men idag är det en ny vlogg också. Vlogg. Herregud! Herregud, Melly! Det är en ny vlogg idag också. Jag bara funderar vart jag ska ställa mig så att inte ni mår för dåligt över mitt stökiga hem. Det börjar komma mer och mer sådana kommentarer. Det här är mitt kontor, hallå. Förra vloggen så hade jag en pile of kläder här. Den är i alla fall borta. Och där i hörnan, alltså där i hörnan. Där är mitt typ kontor. Jag har inget kontor, men jag har jävla mycket papper. Och sen är det mycket annat skräp också. Men det tar vi en annan gång. Jag har faktiskt... Kolla. Jag vet inte om jag har visat den för er. Jag måste bara kolla här. Okej. Jag vet inte om jag visade den för er förut. Men jag köpte ju en... almanacka. Från, ja, personlig almanacka. Sån almanacka, så här ser den ut. Den är ganska ny alltså. Och så la in lite extra sidor. Och så där. Det är nu ni ska få se det roliga här. Sen kommer den hem. Och den är... Den här sidan vill jag ha uppe. Vi gör så här. Så. Den ser ut liksom... Det är så här lite... Jag sparar lite pengar. Sparar mycket min ekonomi. Träningsloggar. Tomma papper. Ja, måla lite diamant om man vill. Eller det är sån här tracker, tror jag. Ja, skitsamma. Här är månads habit tracker. Nej, men alltså, här ska man rita lite mer. Här är det ännu mer träningsgrejer. Vart tog almanackan vägen? Men jag har, på något sätt så har jag klickat. Jag har ändå köpt almanacka från de här. Alltså länge. Jag har köpt almanacka ifrån dem aslänge. Och jag kände så här, men herregud, jag kan skriva till dem. Och bara, hallå, vad är det här? Utan förmodligen har jag beställt fel. Så vad gör Ellie då, må tro? Nej, men då beställer jag en ny. Så nu har jag 2 almanackor. Men det är bra för att jag kanske behöver det. Nej, men det behöver jag inte. Jag behöver absolut inte den här. Men nu har jag den och till exempel så då när jag, eftersom att jag precis har fått hem den, så har jag en sån här som det står städschema. Så kan man följa den när man ska städa. Så man skriver veckodatum och så står det så här. Det står dammsuga, våttorka golv, städa toaletter, rensa avlopp, byta lakan, dammtorka, tvätta, vattna blommor, plocka undan. Så har man det en vecka på sig att göra det. Och sen så, nu städar jag ju även fast jag inte klickar i det. Men jag gillar ju lister och eftersom att jag har köpt den här, har ju råkat köpa den mellan, så får jag använda den. Och sen är det så här, organisera ditt hem. Och ni vet ju, jag har precis visat att jag har stökigt här. Ja, jag behöver organisera. Och i alla fall, det jag behöver organisera som är just nu, det är sovrummet, balkongen och matförrådet. Köket, hallå, det är alltid köket. Så det här är saker som jag ska följa och följa upp. Jag har fått någon sån här lådor, alltså till en IKEA-hylla utav Freddan, som jag ska använda. Hej, kom då. Jag har fått såna här lådor, så jag ska se om jag kan hämta dem idag. För att i mitt sovrum så har jag en hylla där jag har fullt med brädspel. Och jag kommer aldrig säkert spela alla de där brädspelna någonsin igen. Thank you.
Han vaknar nu nämligen, så vi drar härifrån. Men jag har ju hunnit med en bit då. Allt det här är ju utplånat. Tanken är att det ska bli hallonbuskage hela här, för de sprider sig ju. Kolla här. Här är mina tomater. Ser ni, massa där. Där är det tomater. Och sen har vi tomater även. Här är tomater. Och där borta, det kommer en hel del. Så jag tycker det är skitkul. Men ja, jag kunde inte staga upp dem. Men alltså, det vet inte, det är fullt med flugor här. Och jag har inget problem med flugor i sig. Men jag ser dem inte. Och så blir jag så osäker. Jag borde på med långa brallor. Ifall att det skulle vara typ bromsar eller ja, whatsoever. Äpplen börjar komma också på mitt träd. Och plommon för den delen. Är du vaken? Kolla här. Mina plommon. De är inte mogna. Det kommer. Kul. Massa olika. Plommon kommer. Potatisarna åt vi här om dagen. God morgon. Har du sovit? Har du sovit länge? Har du sovit så länge? Hej. Hej älskling. Har du sovit jättelänge sig? Ja, vad är klockan ens? 10:04. Hej. God morgon, vart är vi någonstans? Vi ska gå hem nu. Mammuten är igång, stolarna är uppe. Ja, vi måste äta. Klockan är 10:30. Jag har inte ätit frukost. Så ja. Det är, oj, ni ser inte mig. Det är väl prio nu. Han ska äta gröt och jag ska äta gröt.
Mums var gott med lite frukost. Det är gott. Oj, sorry. Det var lillori, va? Mums filibabba. Mums filibabba. En sked till mellon, en sked till mamma. Jag fick post i brevlådan när jag satt här. Ska vi kolla vad det är? Jag fick två brev. Det här är... Åh, men wow! Kolla, det här är från en av mina följare faktiskt. Hej, jag kommer en liten uggla som jag har gjort. Jag är nybörjare, så den är inte perfekt. Jag hör av mig snart om mera businesses. Alltså. Nej, men kolla vilken cool. Det här är ju... Nej, men shit, vad fin. Hon heter Anna. Alltså, vilket... alltså den är grym. Kolla, Melly. En ho-ho. Alltså, vad fin den var. Vad heter det när man gör så här... Det är man knyter... Åh, gud! Det var mammuten. Vilken mammuten! Vad heter det när man knyter så här? Jag skulle vilja lära mig att knyta så här. Vi pratade om det igår, jag och Fredda nämligen. Att knyta till våra krukor. Alltså, visst var den fin. Wow! Så himla läcker. Och fina färger. Mina färger. Jag blir lite orolig för att det står att vi chippat ifrån Kina. Och jag... Ja, just det. Jag beställde ett par brallor. Ett par harembrallor, gula som ni ser. Men nu blir jag orolig att det är dålig kvalitet för att det skickar till från Kina. Eller så är det bara jag som är full med fördomar. Åh, vad utanpå. Gud, den här såg ju jävligt små ut. Har jag tagit... en liten storlek, må tro. Nej, men alltså, gud! I'm freaking love this one. Alltså, kolla här. Visst var de snygga? Alltså, de var så sköna. Så snygga och så sköna. Nu ska man växa i dem lite. Eller vad heter växa i? Smalna i dem. De var jättesköna och de var... Alltså det är ett ostretchigt material. Jag älskar ju såna här brallor. Det är väldigt ostretchigt. Men jävlar, vad skönt det var. Jag älskar att man är i sån här mellanstorlek, att tuttarna liksom ramlar ut ifrån BH:n för att den är alldeles för stor.
Ut ut alla grejerna. Och du kan. För den där är upp och den här är min och den där är den här är någonting mer. Kämp. Där! Nu! Du lyckades! Sådär. Oj. Alltså det har varit någon sån här strul med min diskmaskin. En sån grej som hoppade ner. Ja, ni såg. Som jag tänkte såhär ensamhushåll. Det behöver inte ens vara ensamstående förälder. Där ska inte den här avokadobiten ligga sen gubben. Nej, det är robotar så länge. Nej, bra. Som ensamhushåll tänker jag. Inte bara ensamstående förälder. Men ensamhushåll. Med kanske begränsad ekonomi. Eller vad säger man. Så behöver man typ vara städerska, elektriker, rörmockare, allmän fixare, fastighetsskötare, ekonom. Man behöver vara typ allt för att laga allting själv. Cykelreparatör är jag väl ganska dålig på att vara. Men jag försöker vara det mesta. Det blir så. Hello, Melly. Man måste vara allt. Man måste vara allt. Kasta inte ner grejerna, hör du. Kasta inte ner grejerna. Men här har ju jag mina listor som jag kan i alla fall bocka i och sådär. Dammsuga har ju mammuten gjort, då kan jag bocka av den. Våttorka golven, städa toaletter och inte gjort ens avlopp, byta lakan. Dammtorka, nej det är inte klar, jag har bara gjort i hallen. Tvätta kläder, vattna blommor har jag gjort. Plocka undan ska jag göra. Så i alla fall 3 avbockar här. Och så ska vi se, köket, slänga, planta, frågetecken. Jag har en papegoj... Nej, det heter inte. Jag vet inte vad det är. Jag funderar på om jag ska slänga. Jag tror inte att jag kan rädda den. Jag har aldrig... Nej, jag tror inte det är bra. Kolonilotten. Stryker vi. Promenad. Sovrummet. Rensa kläder. Rensa spel. Blir. Lådor till hyllan. Det ska till Freddan. Och sen kläder. Ja. Här var det i alla fall bara 2 grejer. Men mer saker. Jag har gjort 5 saker i alla fall på min listor. Jag tycker det är skitbra. Jag kunde lika gärna skrivit upp att jag ska ha morgonsumma och jobbet. Jag har inte lagt in i huvudtaget, för mig är det bara en så här tillhör rutinen. Åh gud. Jag känner verkligen ibland att jag är typ allt i allo. Man måste liksom bara klara allting. Men nej, måste man, om man inte tror på sig själv, då är det ingen annan som gör det heller. Och det är någonting som... Jag vet att det är många kvinnor som kan höra av sig till mig eller någon, när vi pratar sånt där. Så bara, men det kan inte jag göra och det fixar inte jag. Så här, jo, men alltså om du inte tror på dig själv, vem ska då göra det? Man måste tro på sig själv och det är samma sak, det handlar om ett mindset. Jag kan inte liksom, alltså för mig är det så här, när jag vaknar på morgonen så bara, för det första så är jag väldigt tacksam för att jag har vaknat. Det är inte en självklarhet att man faktiskt vaknar när man har sovit. Många dör i sömnen, eller många kanske inte, men människor dör i sömnen. Så jag, när jag vaknar på morgonen så är jag tacksam för att jag får en ny dag. Det är min första grej liksom. Och sen så försöker jag intala mig ett mindset liksom, att idag ska bli en bra dag och jag ska vara effektiv. Jag ska liksom, ja men alltså jag intalar mig bara, vet, så här att idag är en bra dag. Jag är värd att bli älskad för den jag är. Jag har ett bra liv. Det tycker jag att jag har, men jag tycker det är viktigt att man liksom talar med sig själv om det här liksom. Vad är jag tacksam för idag? Vad mår jag bra utav? Och att man fokuserar på det istället för att fokusera på det som faktiskt är mindre bra. Jag har också saker i mitt liv som är mindre bra, men jag sätter inte fokus på de bitarna. Och det är någonting som jag tror är jävligt viktigt.
Jag hade lika gärna kunnat varit rejält deprimerad just nu. Och det var någonting jag kom ihåg att jag pratade med min psykolog om också innan vi avslutade. Vi skulle ju avslutat precis när jag varit gravid med Melon. Men eftersom att jag varit gravid då och det varit lite så här turbulent mitt liv, så hade jag kvar henne. Och nu har vi avslutat, jag har ingen psykolog kvar. Men det är liksom någonting som hon sa. Hon bara, hade det här varit gamla Ellie så hade det varit katastrof nu. Jag bara, jag vet, men jag kan inte gå runt och jag kan inte gå runt och tänka så längre. Jag menar, när jag vart gravid, då hade jag ju två egna jobb och jag hade en potentiell partner. Men alltså, det var inte så att vi tänkte, alltså jag tänkte ändå att även om man är särbo, eller våran plan var ju gemensamt. Och det innebar att vi skulle haft en gemensam ekonomi, eller liksom i alla fall kunna ha det lite enklare på så vis. Det var ju hela tanken. Sen försvann han och sen försvann mitt ena jobb för att jag inte längre var... Eller jag var ju nattmamma till Leo. Och i kommunen så ändrade de riktlinjer att man var tvungen att ha förskoleutbildning för att vara nattmamma. Och då skulle man vara hemma hos Leo. Det kan inte jag göra för jag har ju egna barn. Så jag kunde inte längre... Jag kunde inte gå hem till Freddan och vara nattmamma där till Leo. Så då fick jag ju liksom... Det jobbet försvann. Och det var ändå en extra inkomst för mig. Ja, och så hade jag ju mitt andra jobb. Sen kom pandemin under graviditeten. Nej, efter att Melon kom ut. Så har ju... Ja. Det är som det, tänker jag. Och jag visste jag skulle kunna deppa och jag skulle kunna må riktigt dåligt. Men jag har ju förtröstan och tro på mig själv. Jag vet att oavsett vad jag gör sen när Melon är tillräckligt stor för att börja förskolan eller så här, så kommer det bli bra. Det blir som det är tänkt att bli. Oavsett. Jag väljer att inte deppa ihop. Hej älsklingar! Melly! Vill du brorsan bara mysa med dig? Oj, vilken snäll brorsa du har. Tack älskling. Har du lite gröt runt munnen du? Munnet. Tiri! Du har ju kvar gröt här. Hallå, vad gör morsan? En dålig på torka eller? Oh, Ivanhoe. Du är trött älskling. Kom därifrån. Åh hej, välkommen ut. Ni kommer snart, om det bryts nu så är det för att ni inte har batterier kvar. Djur här. Kolla här hästen. Var ska hästen vara? Där. Den håll. Titta vad du kan. Så, bra. Titta. Oj.
Jag blir lite duktig. Ja. Saken är alltså, sån där gör han. Han liksom så här kastar sig bakåt. Man ska inte kasta sig bakåt. Nej. Slog du munnen? Slog du munnen i kossan? Mamma såg. Slog du munnen i kossan? Dumma kossan. Så. Hej då kossan. Något överdrivet. Hur smakar den? Bra. Jasså. Viktor vaknade precis. Han har... Han är ungdom. Eller Viktor? Ja. Det fick bli en konstig form av äggröra till lunch. Brunch och Viktors del. Oj, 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 oj. Han vill inte vara själv. Nej, nej, nej. Men jag har kommit en bra bit här. Nu såg inte ni hur det såg ut innan. Jag har bara slängt ut alla kläder. Både mina och Mellons. Rakt över sängen här. Och så bara rensa. För att jag är så här. Om jag inte slänger ut allt. Då får jag ingenting gjort heller. Så här, åh, ett plagg här, ett plagg där. Men eftersom att jag sen ska byta sängkläder. Och fixa allt annat. Så då är det lika bra att göra på det sättet. Tycker jag. Det funkar. Det är mest effektivt för mig. Men kolla. Oj, förlåt. Jag bara hoppar mer. Kolla hans söta brallor. Oj, kolla. Det är så här hängselbrallor. Skitsöta, kolla. Går du se? Oj, du är gullig. Är du gullig, du? Ja. Du är gullig. Det vart lite kallt, tycker jag, nämligen. Jag vet inte, jag har inte riktigt koll på graderna. Men jag upplever i alla fall att det vart kallt. Så jag klädde på honom och jag klädde på mig lite kläder. Vi ska ju gå hem till Freddan sen när hon har slutat jobba. Gud, jag har över 10,500 steg idag. Riktigt bra. Riktigt, riktigt bra, Melly. Det öste ner regn för en liten stund sedan. Jag sysslar på med regnjackan, men nu regnar inte. Mm. Jag och Mellon ska gå ner till centrum och posta det här paketet och hämta det andra. Sen ska jag gå förbi Freddan. Kan ni gissa vad jag bär på? Kolla. Oj, oj, oj. Nu är allt nyfiken, va? Jag öppnar det senare i eftermiddag. För att jag måste förbi Freddan. Och det gör jag nämligen om en stund. Han sover fortfarande. Så jag passar på att gå hem med det här först. För att jag inte pallar bära upp det till Freddan. Jag kan inte lämna allting där nere. Och hon bor högst upp. Jag orkar inte. Hello folket. Vi har lite KBT med Melly här. För att han gillar ju inte när man river i saker eller tejp. Alltså han blir jätterädd. Så vi har suttit här nu och bara. Jag har verkligen så på sista försökt hur glad ut. Ja, titta. Ja. Nu kollar man på Lena. Titta. Ja. Kan du också riva lite och se jätteglad ut? Riva och se jätteglad ut. Han var på golvet först nämligen och så började Freddan dra sönder den här kartongen och han bara wow. Oj, vad skönt. Ja. Ja, det är jävla unge. Ja, hon är så här terapin funkar väl då. Åh, vad fin den blev den här. Ja, eller hur? De
Den var ju apafin. Jag ska locka den. Oj, kolla den här krukan. Som hon har gjort. Super, super, super fin. Shit, den är asymmetrisk och fin. Mm. Ser inte typ på den här skallen var lite för lite. Men typ någonting som tar till honom. Han är hammarbyare. Så att det tog emot att måla lite vitt och grönt. Men vad gör man inte? Den var jättefin. Men de bara, ja, kolla hur skön han blir. Han bara, spänner sig. Det bara, tjiki, tjiki, tjiki. Är du glad? Ja! Måste lukta lite bara. Jag har de där lådorna i alla fall. Mm. Det man kan bli, ja gud. Luktar så gott. Det luktar gott, tjej. Alltså snuspussar eller snuskyssar är jäkligt mysiga. Ska vi hångla lite? Ja, men jag tycker inte det är så fräsch nu. Vad var det, Emelie? Vad var det, ditt ljud? Ja, det, jag tror det. Jag tror det. Jag sa bara, han spände sig så här. Det gjorde han när jag tog han på sjön. Jag tyckte jag var kul att göra det. Vad gulligt. Men de där hyllorna i alla fall. Så jag messade till henne i morse. Jag har kvar de där hyllorna för jag tänkte att jag måste fixa mitt rum. Och hon bara, jag tror det. Jag bara, tror för att göra i kyrkan. Alltså vad gick. Jag vet inte. Jättesöt. Så fort du gav han till mig, han bara jätteglad. Han har typ kommit på något nytt. Ja. Han har kommit på något nytt. Ja, det har vi. Han var gullig. Så kolla. Vad det är så. Kolla, jag tycker att jag vet så här till dig. Han gör sin arm och så han bara. Ja, han bara. Positivt mindset. Ja. Positivt mindset. Jag hoppas att alla andra också är så nybörjare som spelar här. Alltså du kan ju spela med massa olika. Flytta på er. Mm. Hoppa! Wee! Du bara kika landa på den där. Oj. Men ditt lilla mongo. Nej, nu är jag här. Hur kommer man då? Du får bara försöka hoppa. Titta, klättra upp där. Hur klättrar man då? Pröva R1 eller... Fyrkant då. Här. Varför ska det vara så svårt för? Ja. Nej, men han lådde ut fel håll, lilla mongolongo. Nu. Aj! Det är lite timing det här också. Ja, där nu. Ja. Oh. Där ja, och så kommer jag... Aj! Jo, oj, det är så irriterande. Tjena. Han är så trött, klockan är 7:30. Här är de här lådorna som jag skulle ha till hyllan. Det är bara det att nu börjas ju det här med att jag, alltså det kommer sluta med att jag slänger ner allting på golvet igen, för att här ligger nu hela min garderob. Alltså hela min garderob ligger här. För att jag trodde att jag skulle hinna idag. Jajamän, jag skulle hinna fixa min garderob och bädda, alltså bädda rent. Vilket inte har hänt. Såklart inte. Får se om det här går. Ja, ni kan stå där. Och här är fortfarande Mellons grejer. Åh, jag blir så jävla trött på mig själv. Det är alltid så här. Så kommer det sluta med, för att han måste ju gå och lägga sig. Så kommer det sluta med att jag typ lägger tillbaka det här. Ja, för sig, jag kan... Jag behöver inte slänga ner på golvet, utan jag kan ju bara putta det så att jag sover med den här med kläder. Ja.
foten. Foten, hallå. Foten, var är du? Dup, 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 tack. Yes. Hur tröttare han blir, desto mer brukar han börja prata. Eller hur? Eller? Åh, herregud. Åh, herregud. Är du lite tokig? Är du lite tokig? Alltså jag har så ont mitt öra igen. Alltså idag så bara, det bara knakade mitt öra. Och så åkte ut en sårskorpa. Jag har haft problem med mitt öra länge nu. Skitsamma. Men, och nu bara rinner det i mitt öra. Så jag tror att jag måste ringa till vårdcentralen imorgon. Just det, jag skulle ju göra baguetter i ugnen. Oh. Det blir så när man har för mycket saker i huvudet, tror jag. Okej, 10 minuter. Jag köpte såna här baguetter. Bara. Jag tänkte att vi kunde värma lite soppa till middag. Alltså middag 8:30 på kvällen, kom igen. Men det är middag faktiskt. Det är ändå semester fortfarande, ska jag se. Spännande shopping. Grinchen-leende. 8 stycken. Jag fann att jag beställde fler, men alltså 2, 4, 6, 8. Jag har ju bara en flaska kvar. Jag måste kolla in andra paket här. Jag har en flaska kvar i min som jag har i kylen, så det är bara bra att jag kommer hem. Jag vill inte vara utan. Sen är en fråga jag ska ställa till er efteråt som inte har med, ja, som ska få veta. Ja, det här var bara det jag hade beställt. Ska se här. Vi ska få se alldeles strax. Bra, här är mitt kaffe som jag dricker. Jag älskar det här kaffet. Plus att det är massa bra ingredienser i. Och sen så var det 2 stycken till Supernovas i. Och sen vårt flytande kollagen. Gud vad coolt. Ja, det här ska bli riktigt spännande att se. Ja, det här var det jag hade beställt. Eller jag har beställt mer. Nej, det har jag inte alls det. Jag ska beställa mer den 4:e. Jag har en fråga till er. Det var någon som skrev till mig efter, och för det första så har jag fått en hel del kommentarer om typ att jag inte ska nämna att jag vill ha prenumeranter. Det är en sak. Och nästa är, eftersom att jag pratar om Supernova då, det finns ju massa andra saker, men Supernova är någonting jag pratar om. Gud vad den är så konstigt. Skitsamma. Ja.
så är det någonting så här som det har varit flera stycken som bara, ja, är det någonting som du själv håller på med, bla bla bla. Alltså lite så här, tonen har varit lite si så där. Då har jag en fråga till er nu, faktiskt helt seriös fråga. När jag kör alltså håls, alltså hålar, det låter jättekonstigt att säga så. Men ni vet, när jag visar upp vad jag har handlat. Jag har ändå uppfattningen av att det är många som gillar när jag visar vad jag har handlat. Eller typ när jag åker och handlar mat. Eller när jag, oavsett vad jag handlar. Så, alltså, när jag frågar er tidigare så är det så här. Alla vill se, eller ja, inte alla, men många vill se i alla fall. När jag handlar. Och så visar jag upp i en hål vad jag har köpt. Men när det kommer till någonting som jag själv gör. Alltså typ de här hälsokostgrejerna. Då är det helt plötsligt inte okej. Det är så här, vad är skillnaden egentligen? Vad, på riktigt, vad är skillnaden? Det, för mig är det ju ingen skillnad. Men uppenbarligen för er så blir det skillnad. Och samma sak, eller inte för er, men för några av er så blir det skillnad. Liksom. Och samma sak så undrar jag också... Det har varit några stycken som har sagt att jag har sagt mycket nu, typ så här, å, prenumerera på min kanal, bla bla. Då kan jag säga så här också, att förut när jag typ hade 100 eller 200 prenumeranter, jag har ju vetat från första början när jag började med YouTube att det krävs 1000 för, alltså, prenumeranter för att börja tjäna pengar på YouTube, eller liksom, ja, men börja tjäna pengar på YouTube. Och för mig har det varit helt onåbart. Alltså jag har ju tänkt så här att jag kommer aldrig nå det i alla fall. Det är ingen idé att jag frågar eller säger det här till människor. Men nu när jag är över 600 prenumeranter, då är det så här, det målet är inte, det är inte omöjligt för mig längre. Det är helt, det är fullt möjligt, och jag tror till och med på det målet. Varför ska jag då inte säga till er att jag önskar att ni prenumererar? För att det blir ändå liksom som det är just nu när det kommer till YouTube, så gör jag en, ibland två videos i veckan. Ofta så är det vloggar. Och det är helt och hållet på min egna tid, i min hobby. Jag lägger ner, när jag vloggar som idag till exempel, då har mitt fokus varit på kameran från morgon till nu. Alltså från typ 6 i morse, eller när jag gick upp, 6:30 när vi gick upp då. Från 6:30, och nu är klockan 8:30. Sen när vi har liksom sagt hej då för idag, då kommer jag sitta säkert till midnatt eller 1, och sen även imorgon, för att redigera och göra den så bra som möjligt att visa för er. För jag har ju flera timmars material, och jag gör det här på min fritid, min föräldraledighet gör jag det här, och jag tjänar ingenting på det. Men om jag nu vet att det typ krävs 380 prenumeranter till för att jag faktiskt ska kunna tjäna på det jag gör, då blir man ju själv mer motiverad också. Förstår ni vad jag menar? Och jag tycker inte, absolut inte, att det är fel. För att, menar, om jag kan ha lite ekonomisk kompensation för den tiden jag faktiskt lägger ner på det här, det kanske skulle motivera mig också att göra fler videos i veckan. Så det, allting handlar ju lite grann om vilka som prenumererar, vad de som prenumererar, eller ni som prenumererar, vad ni vill se, vad ni vill att jag gör. Jag anpassar mig ju givetvis, såklart. Men jag vill ju jättegärna att ni prenumererar, och jag kommer fortsätta säga det. Säkert varje video i slutet, typ så här: kom ihåg att prenumerera, kommentera och gilla videon. För att det handlar ju om statistik, det handlar om att kunna tjäna pengar, och det handlar också om att interagera och bygga vår lilla YouTube-familj liksom. Så för mig är det jätteviktigt i alla fall. Sen är det faktiskt så att jag ser inte ens er som prenumererar. Jag kan inte se att den och den här prenumererar, speciellt inte om man har en hemlig profil. Så det är inte för att ta koll på er, det har ingenting med sånt att göra. Men ja, jag ville bara inflika det, för att jag undrar genuint. Jag undrar genuint liksom. Ja, vad jag nu ville med det hela. Men gud vad kul. Den här Ulixir, den här, den ska jag testa nu i 15 dagar. Jag ser skit. Ja, nej, men jag behöver lägga på nu, för att alldeles strax, om 2 minuter, är frallorna klara där. Jag måste värma på soppan och fixa lite mat. Sen har vi Zoomen om 23 minuter. Då har vi Team Zoom i min business. Jag ska inte prata om den för mycket. Det är inget samarbete med den. Jag bara rekommenderar, precis som jag gör med de här gula brallorna som jag visar idag. Alltså, vad ska jag säga? Det är som det är liksom. Oh, jag tror att jag ska få min män snart. Usch. Ibland ska man ha ta mig med en nypa salt.
Vad tycker jag om mustasch? Jag tycker fortfarande jag har mustasch. Det är för att jag har fått en bränna, tror jag, eller så här. Ja, vet du vad? Jag tror inte att det var något mer idag. Jag ska avsluta nu. För att, ja, jag har redan sagt varför. Men, prenumerera jättegärna på min kanal. Jag kanske slutar be om det efter att jag kommer upp i mina 1000 prenumeranter. Sen är det också så att jag kommer ju ha en tävling på min Instagram när jag kommer upp i 1000 prenumeranter. Så varför inte påpeka det en gång till? Jag tycker det är bara kul. Det är win-win för båda två eller alla parter. Skitsamma. Kommentera jättegärna vloggen, vad ni tycker om den, och gilla. Så ses vi i nästa vlogg eller video. Ta hand om er allihopa. Hejdå!